står i förhör med Felix Lindqvist, och det är alltså fortfarande det som avser det här åtalet för det som hände på Ingelsta. När jag pratade med i början här med din försvarare, så sa han att du nekar till allt. Har du någon kännedom om det här, vad som har hänt? Nej. Ingenting? Jag nekar till allt. Ja, vet du någonting om? Jag kommer börja med att med all respekt så kommer inte jag svara på åklagarens frågor. Jag kommer ändå svara på min advokats frågor. Okej. Ja, vi ska höra om åklagaren ändå vill ställa någon fråga då. Ja, det vill jag gärna göra, tack. Du säger att du kommer inte svara på några frågor, men kan du åtminstone svara på om du känner någon av de här personerna som sitter åtalade tillsammans med dig? Ingen kommentar. Om du har haft kontakt med någon av dem eller med målsägande eller andra? Ingen kommentar. Kan du säga någonting om vad du har arbetat med och försörjt dig på? Ingen kommentar. Nej, var du har bott någonstans, relationer? Ingen kommentar. Nej. Har du otalt med någon? Är du osams med någon? Ingen kommentar. Nej. Vilka telefoner har du använt? Ingen kommentar. Och varför vill du inte svara på frågor? Jag har haft problem med rättsvisan tidigare, så det är dålig erfarenhet. Mm-hmm. Men det här är ju din chans att lägga till rätta och tala om vad det är som har hänt. Berätta din version. Och jag svarar ingen kommentar. Jaha, okej. Du sa du vill inte säga vilka telefoner du har använt. Vi har haft hemliga tvångsmedel har ju funnits. Det har vi gått igenom en del. Avlyssnade samtal till exempel. Är det du som har pratat? Ingen kommentar. Man har gjort spaningsiakttagelser av dig och andra personer tillsammans. Möten och resor och så vidare. Något du vill kommentera? Ingen kommentar. Har du några smeknamn? Ingen kommentar. Kallas för räv kanske? Ingen kommentar. Nej. Finns samtal i bil där du pratar om att du kallas för räv och att du heter Lindqvist med K? Ingen kommentar på det. Nej. Hur är det med enkrotelefon då? Är det någonting som du känner till? Ingen kommentar. För det förstod vi ju från din advokat här tidigare att du tydligen hade kännedom om enkrotelefoner ändå. Och att du skulle ha använt det. Men du vill inte säga någonting om det? Ingen kommentar. Du är ju misstänkt för väldigt allvarlig brottslighet. Mord och försök till mord. Vill du inte säga någonting om det? Ingen kommentar. Nej. Har du deltagit i någon mord eller mordförsök? Ingen kommentar. Några kriminella gärningar överhuvudtaget? Ingen kommentar. Har du kriminella bekantskaper? Ingen kommentar. Nej. Enkrotelefoner, vill du säga någonting alls om du känner till det överhuvudtaget? Jag har frågor som min advokat kommer ställa till mig. Så ska jag förklara lite där. Då ska du förklara lite där. Men varför vill du inte förklara för mig? Jag vill rätt inte göra. Och varför? Jag förstår inte varför det skulle vara för problem att du förklarar det bara rakt ut så här utan att få en fråga från din advokat först. För att du gör det. Vi har ju gått igenom en hel del skriftlig bevisning. Mycket om enkrochattar, brukaranalys. Har du någon kommentar till det? Ingen kommentar. Jag menar att det är ganska väl kopplat till dig. Utifrån innehållet i chattar och kopplat mot samtal och andra saker. Någon kommentar till det? Nej. Ingenting? Nej. Okej. En röd Saab. Har du några kunskaper om den? Ingen kommentar. Du tänker säga det på alla mina frågor. Mm.
Och inkomster vill du inte säga någonting om heller, sa du? Nej. Nej, man hittade pengar hemma hos dig. Vad är det för något? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Skyddsvästar som hittades hemma hos dig. Kommer det sig? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Nej. Har du något agg mot No Surrender på något sätt? Ingen kommentar. Nej. I din telefon så har man hittat en film där man kissar på en No Surrender-väst. Hur kommer det sig? Ingen kommentar. Ingen kommentar till det heller? Nej. Okej. Vi menar ju att du har deltagit i att planera de här mordet och mordförsöket vid Max. Att du har hjälpt till att handla in en bil till exempel. Att du har varit ute och rekat och kört den här bilen till Yxbacken och gjort diverse olika åtgärder. Någon kommentar till det? Nej. Nej. Hur har... Hur brukar du kommunicera med dina vänner? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Och jag har fortfarande lite svårt att förstå, och det har du, det är ju vad du har svarat på nästan alla frågor under hela förundersökningen också. Ingen kommentar. Och jag tänker att om man inte är delaktig i det här på något sätt, varför vill man inte berätta det då? Ingen kommentar till det heller. Nej. Jag vet inte om jag kommer så mycket längre faktiskt. Jag tror att jag stannar där. Så kanske jag får återknyta efter möjligen att du har svarat på någon fråga som din advokat har ställt då. Rebecka Halef, ingen fråga. Advokat Banke då. Jag antar att ni har talat vid om... man har ju rätt naturligtvis, man behöver inte säga någonting. Man är tilltalad. Det är Felix väl medveten. Ja, men att det kan ha olika betydelser naturligtvis. Naturligtvis. Och det har ni gått igenom antar jag. Absolut. Bra, varsågod. Tack för det. Ja, Felix, då är det några frågor som vi behöver förtydliga. Yes. Du nämnde här att du, åklagaren frågade varför du inte ville svara. Och då nämnde du att du har inte så god erfarenhet av rättvisan eller liknande. Yeah. Det tyckte jag att du sa. Kan du utveckla det lite grann? Har väl haft ett stort problem med poliser i sig. Sen så tycker jag att de flesta i det här målet är ganska utpekade mot åklagaren och media. Mm. Så här är det mitt tidigare mål. Liksom. Så det är inte bara en sak att se. Ja, du känner dig orättvist behandlad? Ja. Mm. Den här filmen som åklagaren tog upp, som man påstår att man hittat i din telefon. Har du tagit den filmen? Nej. Kan det vara så att du har tagit emot filmen? Det vill säga att den har sparat ner din telefon. Ja. Mm. Den 4 april. Jag nämnde crime.se. Du har varit med vid en resa till Katrineholm. Ja. Det stämmer. Just. Hör ni mig? Ursäkta, advokat Banke, skulle du kunna prata lite närmare micken, tack? Ja, det är nog kanske en fråga om vilken mikrofon, men jag antar att det är den här. Ja, det är den. Ja, det är det. Bättre nu, Björn. Ja, bättre. Tack. Den här resan till Katrineholm, jag påstod ju också att den hade andra syften. Ja. Du har ju ingen skyldighet såklart att avslöja någon annan brottslighet och sådär, men jag påstod att det hade med droger att göra. Ja. Åklagarna har betecknat en ren bil och rena bilar brukar användas mycket vid narkotikatillfällen. För att det är en bil som inte polisen ska ha sina ögon emot. Mm. Var det så även i det här fallet? Ja. Det handlar om narkotika? Ja. Mm. När du företog, eller när du var med på den här resan till Katrineholm, hade du någon som helst aning att den här bilen skulle kunna komma att användas till ett annat brott än narkotika? Nej. Den här NK-telefonen och det här NK-kontot från till del. Ja. Har du använt det? Ja, vid olika tillfällen. Vid olika tillfällen? Ja. Har det bara varit du som använt det, eller har andra också använt det? Nej, andra har också använt den. På grund av att en NK-telefon är väldigt dyr så
det är många människor som lånar ut sådana till att få tag i olika människor. Mm. Så den kan byta händer ganska snabbt. Mm. När du säger för att få tag i människor, yeah. Hur menar du då? Vissa personer går inte att nå någon annanstans förutom på en enkel telefon. Och många vill helst prata på en enkel telefon än någon annan. Är det för att de inte använder andra typer av telefoner eller varför går de bara att nå på enkel? Till exempel att de inte använder andra telefoner. Jag använde ju beteckningen bekantskapskrets tidigare. Det kanske inte är ett helt rätt begrepp, men har det funnits en krets där telefonen har gått runt, eller hur ska man förstå det? Ja, det tror jag många som har använt en enkel telefon kan hålla med om. Mm. Och de här verksamheterna som man använder enkel till, förutom att kommunicera, hur skulle du betrakta dem? Är det helt lagliga verksamheter eller kan det vara olagliga verksamheter? Det mesta håller väl till olagligheter, men det kan också vara bara att du försöker få tag i en människa, men sen varför du vill ha tag i en människa, det är en helt annan sak. Mm. Det har ju varit mycket chattar. Vi har ju sett förundersökning, det finns många chattar. Sen vet vi för sig inte hur många som saknas. Men har du, när du har haft det här kontot, har du sett någonting om att någon planerat ett mord? Nej. Har du sett någonting om en konflikt med No Surrender? Nej. Har du på något sätt sett något om att man har inhandlat vapen för en skjutning eller någonting? Nej. Jag påstod att du lämnade ifrån dig det här kontot och eller den här telefonen någon gång i början av april. Ja, telefonen. Telefonen. Mm. Varför gjorde du det? Det var en annan person som behövde ha telefon. Okej. Okay. Du fick frågan? Ja. Om du hade behövt telefonen då, hade du lånat ut den då? Nej. Nej. Det finns ju en konversation från 8 april. Eller förlåt, jag tror att det är från 8 april. Den handlar om frivården i vart fall. Ja. Mm. Jo, den är från 8 april. Och den har man i utredningen matchat med att du skulle till frivården. Ja. Berätta om det. Saker med en enkel telefon, det finns vissa konton som är bättre än andra och är den utloggad ifrån just din enkel eller ditt användarnamn så kan du logga in med ditt användarnamn och lösenord på en annan enkel telefon. Mm. Och det var det som hände just den dagen på grund av att jag inte hade min egen. Okay. Och den här konversationen då, är det därför liksom... Det är därför du plötsligt återvänder? Ja. Oh. Men varför enkel? För att jag behövde prata med personen just där. Fanns det något annat ställe man hade kunnat prata med den personen på? Nej. Så att du kunde inte nå den personen på din vanliga telefon till exempel? Nej, jag finns inte på sociala medier eller på telefonen. Den här konversationen om... Om frivården, den är ju helt fristående i de här chattarna. Är det komplett eller fanns det andra, alltså var det ett helt samtal? Det fanns nog mer. Det fanns nog mer? Ja. Mm. Jag förstår. Om vi hoppar lite då. Din nyckeltagg som jag tog upp tidigare. Ja. Den används ju midnatt till en del av det. Alltså precis 0000. Ja. Är det fler personer som har tillgång till den eller bara du? Det är bara du. Det är bara du. Målsägandena. Nu ska vi inte prata om Hugo i för sig, men det här gänget om man säger så. De här individerna. Vi kan bara tala om det max. Är det här personen du känner till? Nej. Hade du någonting hört om dem? Nej. Aldrig? Aldrig. Vad hänger du på? Mm.
Jag glömde förra gången, men är det någon av försvararna här som har... Övriga försvararna ska jag säga, som vill ställa någon fråga. Nej, tack. Ni som anmäler sig. Nej, tack. Ja, vad säger åklagaren? Är det någon ytterligare fråga? Ja, jag kan ju prova om du tänker svara på någon fråga om jag ställer den. Du säger att ibland har du använt den här Bronzedil. Och under vilken tidsperiod? Ingen kommentar. Och tänker det vara fortsatt svar på alla frågor som jag eventuellt ställer? Ja. Mm. Ja, då känns det som att det kan kvitta nästan, eller? Alltså du, och vi säger så här då. Jag har gått igenom, eller vi har gått igenom, en massa skriftlig bevisning. Vi har gått igenom brukaranalysen och de kommentarer som är gjorda och varför man menar att man kan koppla det här till dig. Och jag kan inte se någonstans att det skulle verka som att det skulle vara någon annan än du som skulle ha använt Bronzedil-kontot på det sätt som du säger nu och inte har nämnt någon gång tidigare. Varför har du inte kunnat berätta det här? Ingen. Om det nu skulle vara så. Ingen kommentar. Nej. Och är det någonting utav det som jag har gått igenom som är fel, menar du, som du vill peka på att det här är fel? Ingen kommentar. Nej. För det här är ju som sagt, det här är ju din möjlighet att tala om hur det ligger till. Det vet jag. Mm. Men du tänker inte svara på några frågor för mig? Nej. Då stannar jag. Mm. Då slutar vi förhöret där. Och då är det slut för dagen.